So. Schau mal. Panin är rätt duktig på konstiga former på lådorna alltså. Men det är 20 pack i en sån här. Ska det vara. Plasten är borta. Nu ser man öppna dem här. Ja, åh, snyggt. Sen har vi en checklist. Nu någon som vill ha den kan ni säga till. För jag behöver den inte. Ska se, det ska vara 20 pack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo. Och tomt. Sen har vi de tre bonuspacken, men de lägger vi där borta. Får vi se vad det är för skoj i dem. Vissa är faktiskt, man känner väldigt skillnad, för vissa är jättetjocka och vissa är jättetunna här. Vi börjar väl. Jag kan bara visa hur ett basekort ser ut. Shiny, shiny. Som alltid med Panini. Jordan Tutu är en riktig superlirare, börjar jag. Då ska vi se vad vi har här. Vi börjar med en decoy. Vi börjar med ett basepack. Här har vi någon hit. En autograf faktiskt. Ganska helt okej. Till Toronto Maple Leafs. Nazem Kadri. Elite signings. Grattis Maria. Första autografen. Nazem Kadri. Fortsätter vi. Fyra basekort har vi bort. Och sen har vi till New York Rangers. En diecut. Till Rangers på Derek Stepan. Vackert, vackert. Så de är jättetunt paket här. Alltså verkligen. Det kan knappt vara fem kort här i liksom. Och se vad det är. Oh, en guld. En gold die cut. Numrerad till 99. Till Edmonton Oilers på Devon Dubnyk. Guldigt. Jävligt seger. Jag vet inte om det är jag som är kass på öppna, men vissa är jättesiga och vissa är superenkla öppna. Ska vi se. Har vi först en decoy. Tar vi bort. Och en diecuts. Numrerad till 99. En rookie faktiskt. Till Anaheim Ducks. Peter Holland. Rookiekort. Numrerad till 99. Oj, oj, snyggt. Elite Series, The Pittsburgh Penguins, Sidney Crosby.
Det var mycket snygga kort i den här serien i alla fall. Här har vi en hit till Kings. En die cuts, Drew Doughty. Det är helt sjukt. Inbrottssäkra. Nothing, okej. Okay. Till Philadelphia Flyers. Elite Stars på Jaromir Jagr. Vackert, vackert. Nu har vi något blått. Först har vi en die-cut, eller decoy. Och sedan har vi en rookie-kort. Till Florida Panthers på Bracken Kearns. Nu blir det här till 999. Här har vi något lite roligare faktiskt. En tjockt kort. Vi får se. Vi har fyra basekort först. Vi får se vad detta är. Vi kan få med. The Boston Bruins. Ganska snyggt tröjkort. På Ray Bork. Nu är det till 395. Vi får se. Ja, det syns inte så. Nummer 1 till 395 i alla fall. Vackert. Det är helt skadat alltså. Fuska lite. Sedan har vi en hit till Carolina Hurricanes, en ett kort på Jussi Jokinen. Igen. En autograf. Verkar det som. Denna gången går det till Philadelphia Flyers. Faktiskt rätt okej. Matt Reed. Hard signed, faktiskt. Och fyra basekort. Fusket. Decoy. Och bara basekort tyvärr. Yeah.